Ja, men nu är det dags, va? Klockan är 5:06 och vi ser ju pigga. Först flyg ner till Amsterdam, byta plan, chilla på Schiphol i 3,5 timmar. Måste ha mat. Finns risk att jag kanske dricker en öl eller 2 där för att det är så tråkigt. Första är alltid god. Och sen vidare mot Inverness. Vi ska gå med någon gilly som hette, jag minns inte vad han hette. Seamus McArthur kanske. Och imorgon börjar jakten. Gissa vems bagage som inte kom med. Så. Det här händer för ofta. Fan vad lätt det är att ha flygbolag. Man bara åk här, det är jävla boskap. Sätt ställ i kön, dinosarna och bara håll käften. Så bara komma fram så inte ens pryda här. Ja, bagaget har inte kommit. Så att vi har varit och bullat upp deluxe bärs, chips, whisky, vin, godis, you name it. Så blir det en jakt imorgon. Då blir det inomhusaktivitet i flytande form. Varmt välkomna tillbaka till ännu ett avsnitt av Jakt i Jakt. Kolla på det här stället. Va? Det här är skotska högländerna. Vi är några timmar norr om Inverness. Och det här är bucket list-jakten som jag har drömt om sedan jag tog jägarexamen. Jakt på kronhjort i de skotska högländerna. Varför, tänker du kanske då, står jag här i mina jävla streetkläder? Flygbolaget har slavat bort mina och kamerakalles väskor. Jag skiter ju om jag grisar ner mig, men de här skorna går liksom inte att gå ut på en skotsk hed med. Jag kommer bryta foten innan jag ens kommit 200 meter, för det är ganska geggig terräng och stenigt och konstigt liksom. Man måste ha rejäla doningar på fötterna. Alltså igår när vi kom, det var liksom #rövväder deluxe. Men det var så mycket gjort. Vi såg så många kronhjortar igår, så jag tror inte det var sant. Och i natt när man var ute här och lyssnade, då hörde man hur de brölade över hela dalen här. Och i morse så var de också här ute och knallade omkring och mumsa och skrapa horn och höll på att härja. Och man hörde de här brunstbrölen över hela dalen. Helt fantastiskt. Det är helt otroligt det här stället. Jag har aldrig sett något liknande. Resten av gänget håller på här bakom huset och ska provskjuta lite bössor och ska sticka ut och stalking the stags, som de säger. Alltså smygjakt på kronhjort helt enkelt. Själv så väntar jag här tills väskorna kommer. Men här precis nere i dalen så är det en liten älv där det finns massvis med fisk. Så jag får väl passa på att försöka fiska lite då, i vanlig ordning, när det inte finns något annat att göra. Mitt första namn. Mossa. Alltså inte ur vattnet då, utan på land. Steffens jävla ballerna. Den som ändå var ute och jagade hjort nu. Jag heter Jompen, jag ska flyga dit och här är min väska. Den ska också flyga dit. Det är ju inte skitsvårt för dem att räkna ut att liksom, aha,
när han kommer fram dit, då kanske han vill ha sina grejer. Nej. All right, packningen kom till slut. 22:30 i natt dök den upp, mina och Kalles väskor. Så nu har jag liksom någonting att ha på fötterna, lite regn, lite varmt och gossigt. Och nu kan man börja jaga. Klockan börjar närma sig 9:30. Och här går man inte upp i 8 för att jaga, utan här sätter man igång lite så här på förmiddagen. Och sen kör man så länge man orkar, vilket kommer bli rätt länge idag, tyvärr. Eller ja, vi får se. Man är ju så sjukt peppad på det här. Daniel Berlin sköt ju sin stag igår. Och han var helt paj efteråt. Alltså inte bara fysiskt utan även psykiskt och emotionellt. Han var, vad fan hände? Så här, det var häftigt att se faktiskt. Våra stalkers, alltså guider, har dykt upp precis. Och jag och Axel ska sticka ut idag, de andra ska fiska. Vi ska ta och bränna av ett par provskott med bössan bara. De vill nog bara se att man kan skjuta rakt. Och sen så knallar vi iväg. All right, vi har tagit oss upp på berget här lite grann med den här månbuggen. Nu står våra stalkers här och diskuterar vem som ska gå åt vilket håll. Anledningen till att vi tog den här upp och inte gick upp hit, det är för att liksom, vi ska jaga ganska långt från marken. Och om och när vi har fällt vilt, då blir det en enorm strapats att gå tillbaka och hämta den här bilen för att frakta viltet. Så, den står här. Lee här bär bössan och det är liksom en grej. Han vägrar låta jägaren, skytten, bära bössan. Han bär bössan, han sätter upp, han till och med klickar in på siktet liksom, om det skulle vara långa håll och så här. Så att lite, ja, det handlar mest om att gå helt enkelt. We're going to have a look at that face. Yes. And then we're going to walk out through the flats, in through that little saddle and then round the back of it. All right. So we're going to have wind in the back from the start? You know? Just from the start, just through this flat ground, and then we'll turn and come into the wind. All right then. Lee har spottat 2 stycken här. En ligger och mumsar på berget och den andra kanske precis har gått över krönt här, men till foten av berget där är det 1100 meter, så det är en bit att knalla. Axel och hans stalker gick upp åt det hållet, ju rakt uppåt. Vi har ju rundat så här för att komma runt och sen komma upp i vind lite mer därifrån. Så liksom vi tar 1,5 kilometer till vänster, eller hur ni ska säga. Där uppe är det en stor grupp på 10-15 individer, ganska nära där de är nu. Så att vi tror att de håller på att smyga just på den gruppen. Där uppe på berget är det en fin herre och en ganska ung. Så jag kunde inte se att den hade hon. Och de går upp i vind nu. Förmodligen har väl de fått några hindar i nosen, så de är på väg dit. Det är ju full brunst här nu. Ont om gjort är inte gott om. Eller vänta. Ja, något sånt. Det är gott om gjort. Ont om gjort är inte gott om. Exakt. Dubbelnegation. Jag vet inte. Uh-oh. I think you have to do the pole vault here. Ännu en grupp med kronhjort. Och de har en fin herre där, ser ut som. Do you have a plan? My
might come back a little. Yeah. Out of sight of those big stags. Yes. We may have to move those 3 young stags. Just easily, slowly move them away. Ah, okay. So they don't spook the other ones. Yeah. All right. So then we can come back underneath. Mm-hmm. The other alternative is to come round underneath them. Because that's the group we want to focus on now. We want to have a look at that stag. We definitely want to have a look at that stag. Right. It's a very good stag. Vi stötte en hjort som låg här bakom en grästuva i stort sett. Och så sprang den upp för berget. Och då såg vi att det ligger en till där, bara huvudet sticker upp liksom. Man ser bara några små horn som sticker upp bakom ett krön. Det ligger en till här uppe. Jag har gått 8 meter från där vi låg och kollade på den här gruppen som smyger på. Då ska vi liksom runda lite grann för att inte någon ska se oss. Och låg det en till här. Men han fick syn på oss. Det är 2. Ja, men vi stötte dem och de gick som tur var åt det hållet. Vår grupp ligger där borta. Och den stora hjorten ser riktigt fin ut. Den ligger i idisslar och myser i solen. Det är liksom lite lä. Vinden ligger från norr. Så ligger de på ett lite sydsluttning här med solen och myser. Varmt och gött och bara... Väder. Skål. Okej. Nu är den ner på knä och knäna. That big group with all the females, that one stag that's still up there. Okay. I don't think we can shoot that one. It's too big. Too big. They're not good enough. Ja. Den där hjorten jag smugit på i den stora gruppen, den är för bra. Han säger att vi kan inte skjuta den för då blir jag av med jobbet. Det är större än vad någon någonsin har skjutit här av de som har varit här. Så vi gjorde ett lite för bra jobb helt enkelt. Men det är en hjort man gärna vill spara. Liksom, för den är så otroligt fin i hornen. Det är lite tråkigt men samtidigt förståeligt. Vi är ju inte här för att skjuta sönder deras fina stam. Vi är här för att skjuta av. Göttigt här i Skottland. Nej, det är bara på igen. Jag är ganska besviken faktiskt.
Den såg så jävla bra ut och det var den också. Men den var för bra helt enkelt. Det är bara att kötta på. Jag bara kötta på va? Okej, vi har något att jaga. Vi ska runt, upp. Så, ja, nu kör vi. Kom igen. Nu fick jag lite pepp igen. Regnbågen är framme, eller var det? Typ 1,5 sekund sedan. Och jag har rundat halva Blekinge för att komma på den där hjorten. Men jag sätter benen. Okej, jag tror att det är på gång. Vilken magnifik bäst. Det här är alltså helt otroligt. Alltså den här, själv fryser man lite så fort man stannar, men med den här pälsen är det ingen risk alltså. Otrolig päls. Så vackra. Alltså vilken dag, vi har knallat. Det har varit sol, det har varit regn, det har varit +3, det har varit +15. Vi har smugit på, kan man säga, 3 olika liksom stalks eller så här, ansmygningar. För mig det absolut finaste krontrofén jag någonsin har fått fälla. Men alltså för mig, självklart kommer jag spara trofén. Men det är liksom inte riktigt trofén som är det viktiga tycker jag, utan det är ju minnet och själva liksom, minnet av jakten som är det fina. Som ni ser så är de ju väldigt tunna i hornen här. De är inte alls som de kan bli i Sverige med liksom helt som träd liksom. Det är en fantastisk dag och så sjukt bra guidning av våran kära stalker Lee. Your first in Scotland? My first in Scotland. Thank you. Ja. Alltså den här miljön och den här jakten, det blir liksom inte bättre än så här.